Välkomna tillbaka till Räkat och Klarts EM-magasinprogram som vi gör tillsammans med Come On. Idag har jag med mig Lennart, jag har med mig Snäcke, jag har med mig Miguel. Och vi ska prata The Group of Death, dödens grupp, med Spanien, Italien, Kroatien och Albanien. Det är en Group of Death på riktigt. Ja, men det är ju det. Albanien jublade kanske inte när lottningen kom. Men å andra sidan så de har ju absolut ingenting att förlora. Och man får inte glömma att det är ganska bra chans att gå vidare som trea också. Så det räcker med en skräll, en trepoängare, så kan till och med Albanien fälla någon av de här storfavoriterna. Så det här kommer bli absolut en grupp jag ser fram emot mest. Det är en riktig högoddsare om att Albanien skulle gå vidare från den här gruppen. Allt det där kommer vi att prata om. Men Snäcke, låt oss gå till dig först. Vi kommer att nämna Spanien och vi kommer att nämna Italien och allt det där. Men just Albanien, de har ju varit här och Sverige och spelat mot Sverige ganska nyligen. Vad tycker du om dem? Har de någon chans att skulle ta en poäng? Alltså jag tycker det är ju, för deras skulle också ganska kul att hamna i en sån här grupp. För som Lelle säger, det är ingen press på det alls. Och de har lite spelare som absolut inte, man bara borstar bort åt sidan liksom. Mm. Jag tycker de är hyfsade och får de träff i någon match så är det inte alls omöjligt att de kan skrälla. De såg ju ganska organiserade ut mot Sverige och dessutom ganska kvicka också. De vet vad de vill göra liksom. Sen kommer de att bara backa hem, tror du, mot de här stora nationerna? Eller finns det någon vits i dem att försöka spela anfallsfotboll? Frågan är om de kommer ha något val till slut, tror jag. Jag tror de kommer att bli nedtryckta oavsett matchplan de går in med. Och då kommer de här kvicka spelarna de har där fram vara avgörande i omställningar. Så det är väl där de kommer ha sina chanser. Miguel, vad det gäller oddsen, du som är expert som pratar med bettingbolagen i princip varje dag. Är det här den jämnaste gruppen i hela EM, tycker du? Ja, om man ser inför oddsen så är det absolut den jämnaste. Och det märker man också på hur spelarna har spelat och agerat. Mm. Det är väldigt jämnt mellan de tre stora lagen, om man ska säga Italien, Spanien och Kroatien. Vad säger siffrorna då? Vem är favorit bland spelarna nu att vinna det här? Det är väldigt liten favorit som Spanien är. Följt av Kroatien och sen är det Italien. Mm. Är du överraskad att Kroatien kommer in på en andra plats där? För Italien är ju ändå regerande mästare, va? Ja, lite både och. Men sen har ju också Kroatien visat i tidigare mästerskap att de kan gå väldigt långt. Men ja, lite överraskad. Men som sagt, det är väldigt jämnt också. Så att det känns som att den här gruppen kan sluta lite hur som helst. Är det någon idé alls att spela på Albanien? För du nämnde att det är typ, är det några personer alls som har spelat på det här? Nej, det är väldigt få, men jag tror ju att alltså, speciellt matchen mot Kroatien kan bli riktigt intressant. Att där kommer det verkligen vara heta känslor och hur den slutar så kan allting hända, känns det. Mm. Sydeuropeiska grannar där nere. Lelle, du tar fram ett spel, ett specialspel till varje grupp. Mm. Vad har du tagit fram för just den här gruppen, The Group of Death? Nej, men jag är också inne på att av de här drakarna så är det ändå Spanien som sticker ut med lite mer kvalitet. Jag tycker Italien är inne i en fortfarande lite generationsskifte. Kroatien kanske lite ålderstiget då, fortfarande med Modric som stjärna. Och Spanien är de som ändå jag tycker har bäst bredd och kanske mest grundkapacitet. Men mitt spel kommer vara att de vinner gruppen, men samtidigt att både Italien och Kroatien går vidare till 4.50 hos Commando där vi har fått göra det här specialspelet. Ganska generösa odds 4.50, tre lagen går vidare från The Group of Death. Kan vi prata lite om det nya formatet? Alltså, förr i tiden när det var bara 8 lag för väldigt många år sedan så var det väldigt tufft att vinna och gå vidare i ett VM då. Men nu för tiden verkar det som alla förutom Sverige får vara med. Ja. Är det här bättre eller sämre, tycker du? Jag tror att det kan skapa från den första omgången kanske lite att pressen på deras axlar är lite mindre. Att vi kanske kan få se bättre fotboll redan från start. Där man ändå känner att man har en livlina i både den andra och kanske till och med en tredje plats. Det är som sagt, ja, mer eller mindre borde det räcka med en 3 poäng eller kanske till och med 2 poäng för att gå vidare till nästa omgång. Så att jag tror att det kan främja att vi får se lite bättre fotboll från start faktiskt. Mm. Det här med att ha lite mindre nationer, om vi säger så, med Snäcke. Är det någonting som är bra för utvecklingen? För liksom att spela de här stora mästerskapen, du kan ju inte göra det här i träningsmatcher. Den här stämningen, atmosfären, inramning och allt det där. Är det här en bra sak för till exempel Skottland eller Albanien, tycker du? Ja, jag tycker det är kul. Jag tycker både för min egen skull tycker jag det är kul att se de här lite mindre nationerna vara med också. Men även för spelarna från de mindre nationerna att få chansen att spela sådana här mästerskap genom mycket, både för landet men för spelarna individuellt också och ta med sig vidare. Men jag tycker det är kul.
Jag kan känna att jag var skeptisk till en början när det här kom ut, att det ska vara lite Sankt Erikscupen alla får vara med. Mm. Men det jag kände kring kvalspelet, att det blev lite urvattnat, att i princip, ja, det krävs inte jättemycket för att gå vidare från gruppen, man ska vara helt ärlig. Det var väl Sverige och Norge och någon till som misslyckades, men när vi väl är här nu, då tycker jag att jag svänger lite mot att det känns lite mer spännande, att vi får se fler nationer, att de får smak på ett mästerskap, och de kommer nog bidra med väldigt mycket god stämning på plats i Tyskland också, och att det också kommer kanske bygga lite ekonomi kring de här förbunden då, som aldrig får vara med annars. Så det kan nog ändå i slutändan vara bra att UEFA och FIFA kom fram till det här. Inte minst ur spelperspektiv är det intressant, för det finns ju inga dead rubbers längre. Liksom. De här sista matcherna i gruppspel kommer att vara lika avgörande. Man kan gå igenom som i någon tredje plats situation där. Är det någonting som ni märker, Miguel, att folk är lite försiktigare att spela lite längre in i gruppspelet sen, tror? Nej, det är inget vi har märkt av än, men det kommer säkert bli så att man blir lite avvaktande och väntar kanske inte i sista omgången och ser att oj, men det här laget har ju faktiskt chans att gå vidare, trots att de kanske har förlorat de två första matcherna. Men jag personligen, även om det är kul att det blir fler matcher och blir fler lag som deltar, så tycker jag kanske att man ska hålla sig till det man hade innan. Det är lite Kalle Anka-kupp av det här, kanske. Ja. Han är konservativ. Det är lite hårda bud där från Miguel. Vi har nämnt ett ålderstiget Kroatien, vi har nämnt Spanien och deras tiki-taka-fotboll. Låt oss nu titta lite på Italien. Vi har snackat lite med Malte Solfors från Svenska Fans Italien-expert om just deras chanser att vinna eller gå vidare från just den här gruppen. Nu med oss på länk har vi Malte Solfors från Svenska Fans, expert inom den italienska fotbollen. Malte, hur är läget med dig då? Det är bara bra, hur är det själv? Det är bara bra nu. Vi väntar med spänning på det här mästerskapet som ska dra igång alldeles strax. Du som har koll på det med några veckor kvar till EM. Hur tror du stämningen är i Italien och i italienska fotbollen nu inför mästerskapet? Det är väldigt blandade känslor. Sommaren 2021 var ju fantastisk på något sätt när pandemin precis hade slutat. Och det gick, allt gick bra i alla idrotter. De vann Eurovision och den sommaren var oförglömlig. Så att, men sen gick det rätt fort och missade VM bara ett par månader senare. Och sen var lite tillbaka till negativa känslor som det var kring VM 2014 och EM 16 också och så vidare. Så att, det är ganska blandat. Och Spalletti har kanske inte övertygat ännu. Det finns många frågetecken i laget. Så att, men de ser fram emot mästerskap såklart. Det finns ändå en härlig känsla att det kan gå bra. Men sen är det en tuff grupp också. Så att, det är ganska blandade känslor faktiskt. Men ganska lite mer negativt skulle jag säga. Vi kommer till gruppen alldeles strax, och det har ju varit lite svajigt i Italien de senaste åren. Så vad är det för lag som de har nu som kommer till Tyskland? Är det Italien 2021 som kommer, eller är det någonstans där mitt emellan liksom? Ja, men det är någonstans mitt emellan. Det är Chiellini, Bonucci till exempel, som var ju en central linje som jag skulle säga var det absolut viktigaste anledningen till den här segern som det till slut blev på Wembley. Den är borta. Det är en ny backlinje som ändå, det finns ändå ganska många intressanta spelare, men det är ju inte satt än. Han har inte riktigt bestämt sig vilka mittbacker den ska spela. Och där framme är det ju inte heller, nian är fortfarande ett problem. Immobile och Belotti kämpade på flera år, men det gick egentligen aldrig riktigt för någon av dem. Och nu är det ju Scamacca och Raspadori och så vidare som, ja, han har provat Raspadori mycket, det har inte funkat. Scamacca har visat lite form nu på slutet. Så det finns väldigt många frågetecken. Det är egentligen bara mittfältet som är ganska satt där med Barella och Jorginho. Men även målvakten, Donnarumma, har varit där jättelänge och presterat jättebra. Men nu på slutet han har också varit väldigt ifrågasatt i PSG. Och Vicario i Tottenham är det många som ändå kanske eventuellt förespråkare ska slå sig in där istället för Donnarumma. Så att, det är många spelare som är kvar, men det är också ganska mycket nytt som inte är satt ännu. Så att, det är väldigt mycket frågetecken. Mm. Är det lite av en omväxling som händer i italiensk fotboll nu just vid den här tidpunkten liksom? För jag tänkte försöka jämföra dem med tidigare italienska lagen, men jag tror inte det går, för liksom, det är ju helt olikt det som har varit tidigare, va? Ja, men det är det klassiska som man alltid associerar Italien med, VM-guld 2006 med Cannavaro och Buffon, alltså det där extrema försvarsspelet, och sen blev det ju med Juventus då, Bazzarri, Chiellini, Bonucci och sen Buffon, alltså det har ju varit Italiens signum, extremt starka defensivt och ganska svagare framåt, och det är ju på ett sätt lite annorlunda, även om jag tycker att det finns många duktiga mittbackare, men det är ju Chiesa och Pellegrini, och sen är det mittfältet där, det håller på att skiftas där också. Spalletti är en tränare som kanske inte heller förespråkar den här defensiva fotbollen, så att
Det är ett nytt Italien som vi ändå såg lite grann av VM 2021. Många hävdar att Italien spelar den absolut bästa fotbollen också. Att det inte bara var pragmatism utan det var ändå ganska mycket spel och så. Och det kommer vi nog fortsätta se en utveckling av. Vi har inte sett Spalletti så mycket, han har bara haft ett par samlingar. Så att vi får se om eventuellt hans spel kanske, vi får se mer av det just Spalletti i det här mästerskapet. Det ska bli spännande. Albanien, Spanien, Kroatien, det ser sig själv liksom dödens grupp typ där liksom. Hur ser du på det? Som vet vad Italien kommer med så att säga? Min egen analys är att jag tror att Italien kan bli årets sommarens flopp. Det är en väldigt tuff grupp. Det är ett lag som inte gör speciellt mycket mål. Det är en backlinje som jag tror ändå kan hålla ihop och hålla ett par nollor, men jag tror att det kommer bli väldigt mycket kryss och jag skulle absolut inte bli förvånad om Italien blir trea. Och då tror jag att eftersom att det krävs då förmodligen 4 poäng eller 3 poäng för att gå vidare från gruppen, så tror jag att Italien skulle kunna åka ut som sämsta trea då. Albanien är ett lag som är absolut inte passar Italien. Ett väldigt välorganiserat lag som vi mötte nu i Sverige bara för ett par månader sedan med Jim City och allt. Det tror jag kan bli jättejobbigt för Italien i en premiär också. Det skulle absolut kunna sluta 0-0 och sen har de 2 måste-match mot Spanien och Kroatien, är inte alls roligt. Så att, min egen analys är att jag tror att Italien skulle kunna bli det laget som faktiskt får ryka redan i slutet på juli innan slutspelet börjar. Vad måste klaffa för att de ska nå slutspelet? Har de någon chans tycker du? Och i så fall, hur når de dit? Liksom? För som du säger, Spalletti är inte den som bara sitter och väntar på att det andra laget ska komma, utan han vill gärna spela lite på också. Ja, men du är inne på någonting, för att jag tycker ändå att 2021 hade absolut inte Italien det bästa laget heller. Det fanns nog 4-5, kanske till med 6 lag som hade bättre trupper. Så jag skulle ändå säga att det ser ungefär likadant ut nu. Men det som hände då var ju att 15-16 spelare kom in i det mästerskapet i extremt bra form. Och de fortsatte att prestera under mästerskapet gång. Så att om Italien har återigen då 15-16 spelare som verkligen får fart på grejerna. Så skulle Italien absolut kunna gå till en kvart semi. Kanske till med final om allting flyter på. Det skulle absolut kunna hända. Problemet är väl att jag inte riktigt ser det. Då hade ju Inter en jättebra säsong. Milan hade en bra säsong. Juventus backlinje där med Kline Brunchi, de var där kvar. Så att det fanns väldigt många spelare som gick in i det mästerskapet med väldigt bra form. Men nu ser det inte riktigt likadant ut. Framförallt upp på 9-positionen. Chiesa har inte varit den Chiesa han var tidigare. Pellegrini upp och ner. Men till exempel Chiesa och Pellegrini som jag ser som 2 nyckelspel. Om de har väldigt bra mästerskap, då kan det bli väldigt roligt för Italien. Och om Scamacca också då eventuellt fortsätter med sin form som han haft nu under våren med Atalanta, då skulle det kunna bli riktigt bra. Om man sett en backlinje med Bastoni, Acerbi eller vilka nu kan vara, då kan det gå väldigt bra. Men det är väldigt många frågetecken som måste uträttas. Och, ja, frågan är om det går att göra så många frågetecken till utropstecken. Det är kanske 1 frågetecken för mycket. Men det är absolut möjligt. Det är inte kört detta. Det finns väldigt många spelare som kan ha väldigt bra mästerskap. Orsolini eller Sharawi. Om bara de får någon slags form, som Spalletti får hitta någonting, så kan det absolut gå bra. Men det är väldigt många frågetecken, så att jag är tveksam. Många frågetecken, men man ska aldrig räkna bort Italien. Malte, tack så hemskt mycket. Vi snackas vidare under turneringen, tror jag. Det ska vi nu absolut göra. Tack så mycket. Malte tror ju inte särskilt stort på Italiens chanser. Men är de inte farligaste när de är borträknade som mest, Lille? Nej, men vi såg ju det lite förra EM också. Att man kan inte räkna bort Italien. Sen pekar Malte på några faktorer som gjorde lite att stjärnorna stod rätt. Det mästerskapet som kanske på förhand inte liknar det här laget. Och sen så håller väl jag Mancini som en bättre tränare på förhand än Spalletti. Jag tror att han är mer lämpad för mästerskapsfotboll. Sen har ju Spalletti med det han gjorde med Napoli, det är all heder åt honom. Men jag tycker det är lite för rörigt på lite för många positioner. Han verkar inte riktigt kunna bestämma sig om laguttagningen. Och ja, mitt spel är ju som sagt att Spanien vinner gruppen och Kroatien och Italien går vidare. Och det bygger jag väl ändå på att jag tror att ja, även om Italien skulle floppa mot Albanien i premiären, så tror jag kanske ändå att de kan ta en skrällseger mot Kroatien. Men jag såg väldigt svårt att se dem slå av Spanien. Där tycker jag att det är lite för stor skillnad i kvalitet. Mm. Ja, det blir spännande att se. Det är som sagt, att ta ut Italiens 11 på förhand är bland det svåraste som finns, skulle jag säga. Det är nästan omöjligt just nu. Liksom många bra spelare, men kanske inte alla som är på topp samtidigt. Snäcken, låt oss titta lite på Spanien där. Spanska fotbollen, vi har ju haft liksom kris över ekonomi i Barcelona och sådana grejer, men Real Madrid nådde ändå till Champions League-finalen som de alltid gör. Och hur högt rankar du den spanska fotbollen just nu?
Relativt högt ändå, skulle jag nog säga. Som du nämner har ju Barcelona en hyfsat tuff säsong bakom sig. Den var ju lite upp och ner. Det var ett tag man kände att nu kanske det börjar hända någonting. Men så dök det neråt igen. Men samtidigt i lag som Girona har ju varit jättebra, haft en jättefin säsong. Så att det känns ändå som den spanska ligan, La Liga, har varit jämnare än på ett bra tag. Vilket har varit kul. Och det finns ju otroligt mycket bra spelare som kommer fram fortfarande också. Så att ja, Spanien känns som en grupp där lagen kommer ta poäng av varandra. Men jag tycker också, precis som Lelle, att Spanien bör ses som något bättre än resterande. Vi har ju redan tittat på gruppoddsen och sett hur jämnt det ser ut där. Är det någonting som har stuckit ut för dig, Miguel, när du kollar med oddsättarna? Finns det någon spelare i den här gruppen som du tror kanske kunde vinna skytteligan eller någonting sånt då? Nej, det är väl inte. Det är väl det som sticker ut lite är väl att det är många som tror på Italien att de ska ändå ta sig vidare, men det är väldigt få som tror att de ska gå långt i turneringen. Okej, okay, så de tar sig vidare för gruppen, men ja, inte särskilt mycket längre. Mm. Så att det är väl lite intressant. Men sen är också, det är lite som ni är inne på, att jag tycker väl kanske att Spanien och Kroatien är lite mer färdiga lag. Och det känns lite mer som att de har tryggheten. Men att Italien fiskar där bakom och som ni säger, man kan aldrig räkna bort Italien. Mm. Nej, det finns väl inga riktiga tydliga målskyttar, alltså någon så här supernia i något av lagen egentligen. Nej, det känns som Italien saknade, Spanien saknade lite grann. Där kommer målen från alla möjliga håll, känns det som. Och Kroatien är väl fortfarande Kramaric längst fram, kan jag nästan tänka mig. Så att det är väl ingen supertydlig målskytt i något av lagen. Nej. Alla matcher i The Group of Death är livsviktiga, men låt oss titta på första omgången nu och hur de här kamparna ska spelas. Italien mot Albanien i första läget, Lelle? Ja, men lite mardrömsöppning för dem skulle jag säga. De har nästan allt att förlora. Det förväntningarna kommer ju vara att ja, men den här matchen att vinna. Annars är det riktigt tufft för oss liksom. Och jag tror, ja, alla pratar ju om det här och jag tror att italienska medier kommer verkligen blåsa upp det här som en måste-match också. Så att det kommer vara ångest och det kommer vara ja, extremt intressant att se hur de italienska spelarna tar sig an den här matchen. Jag tycker att Spalletti ska gå väldigt mycket på form här, att han ska plocka ut de formstarka spelarna före kanske mera satta namn så. Och då är ju Scamacca en sån spelare som bombar i mål för Atalanta och bara flyger fram. Chiesa har inte riktigt haft en bra säsong i Juve som man kan tro. Och ja, en sån spelare kanske man får se lite de sista veckorna på träning om han ska vara en startspelare även fast han på pappret borde vara det. Snäcker, vad tror du? Skulle 0-0 eller 1-1 mot Albanien vara fiasko? Skulle det vara stora rubriker i Gazzetta om det hände? Ja, det skulle det säkert. Men italienarna är ganska bra på att bassonera ut sådana rubriker. Och det skulle väl vara tufft såklart, men inget fiasko. Det går ju att ta poäng i matcherna som kommer också och gå vidare som trea i så fall. Men det hade nog varit skönt att komma ifrån den matchen med 3 poäng och kunna släppa ner axlarna lite grann inför mötena mot Spanien och Kroatien. Där har vi allt vad det gäller grupp B. Nästa gång du ser oss så kommer vi snacka upp grupp C. Kom ihåg nu, det här är dödens grupp och Lelle har tippat att Spanien vinner, Kroatien och Italien går vidare. Det ska bli spännande att se vad som händer.